Ja, intressant. Båda coacherna som har försökt sätta sitt avtryck på matchen. Och det som jag nämnde då inför det här att det är två lag som... Oj! Oj, oj, oj! Avtryck! Det sätter Arvid S genom att skicka upp 1-0. Vi kan, som vi brann för varann. Genom spel och S1, 2 målskytt. Vilket mål samtidigt, 2-1. Mer en styrning och bra spelat i dag på Linus Mästersson och Oskar Weissbach. Han får fylka läget och då är det kvitterat. Du är stolt, stark, röd och vit. Slavlar efter, framför Filip Karlsson, tur i mål! Från Landvarm har de ner och Pixbo igen. Välkommen till Pixboland. Välkommen till Vännerna Salé. Daniel Karlentun gör mål han också. Lyckar upp på SM. Weissbach och Jenrin. Tappar den och Fritzell fram till 7-4. Öppnas bakåt också och SM. Weissbach, Nestorsson på bortre och han lekar in 9-5. Weissbach. Ja, 10-5. Fritzell, där 11-5. Lyckas inte hitta vägen fram. Vi kommer in på de centrala ytorna som varit genomgående i den här semifinalserien. William Lind gör 12-5. Fyll på med yngre spelarna och till slut 12-5. Och Pixbo är klara för SM-final om en vecka på Friends Arena. Ja, fina bilder. Fullt rättvist ska vi väl dessutom säga. Pixbo var bättre när det skulle avgöras. Det var ju en jämn match i två